Ska vi ta b eh, 2260b 5120b i matrix 2b cvux? Okej, vi låter det igen då. T är lika med x uppe till 2. Då har vi t uppe till 2, minus 2t, minus 8 är lika med 0. Ska vi titta med faktorisering. Den här är, kan vi ha negativ 4 och positiv 2. När jag adderar den så får jag negativ 2. Alltså när jag adderar jag negativ 4 och 2. Jag jag positiv 2, då får jag negativ 2. Så har jag faktor på den. t minus 4 och t plus 2 är lika med 0. Så att t är lika med 4. Vad gör jag? Sorry. Eh, t minus 4 är lika med 0. Och den andra, t minus 2 är lika, eh, plus 2 är lika med 0. Så t1 är lika med 4. t2 är lika med negativ 2. Det är jättelätt när ni kan faktorisering. Eh, om ni kan göra faktorisering. Ska vi titta nu då? Eh, jo. Då har vi... t upphöjt till 2 minus 2t minus 8 är lika med 0. Jag ska göra det med pq-formel nu eller kvadratskomplettering, kanske det är ännu bättre. Så har jag plus 8 där, plus 8. Så har jag t upphöjt till 2 minus 2t, minus 2 halva på den, är plus negativ 2 halva på den. Det är lika med 8, det med 2 i kvadrat negativ där också. Hm, har vi negativ? Negativ 2 dividerat med 2 i kvadrat. Eh, så har vi t minus ett i kvadrat är lika med åtta plus 1. Roten ur av den, ruten ur av den så får vi t minus 1 lika med plus minus 3. Minus 1 där. Minus ett där. Så har vi t1. Allika med 3 minus 1 är 2. Nej, plus 1. Förlåt. Så har vi. Eh, 3 plus 1 är 4. 4. Och sen negativ 3. T2. Negativ 3 plus 1 är negativ 2. Så att. Vi kan göra här nu då, lite undantag här. Så att t är lika med x upphöjt till 2, så har de ju 4 då. 4 är lika med x upphöjt till 2, rutan ur av den, rutan ur av den, så har vi positivt 2. x upphöjt till, nej, är x. Och sen har vi den andra, rutan ur negativ 2 är lika med eh, x upphöjt till 2, som vi vet redan nu. Rutan ur den. Negativ kan vi ha, kan vi inte ha, så den här är falsk rot. Så vi har bara x av 1 nu då, är lika med 2. och x av 2. är lika med negativ 2. inget mer. Därför att vi har negativ här, jag ska ta bort den. Men ser ni att äh, faktorisering är mycket, mycket enklare att ta hand om än att ta hand om picchio forma quadrat completare non flesta can man